Så x plus 5 är större än 2 och y minus 3 är mindre än 7. Kvantitet x och y vilken är störst? Okej. Okay. Om vi säger så här att om x är lika med 100 sådär. Då får vi då 100 plus 5. Det är ju större än 2. Sådär. Och sedan ska vi hitta ett tal här då, y minus 3 som är mindre än 7. Så vi sätter om y är lika med, vad ska vi låta y vara? Eh, 9. Sådär. Då får jag ju 9 minus 3, 9, 8, 7, 6. Och det är ju mindre än 7. Eller hur? Och då är ju x större. Så x större. Men vi vet ju inte vilket talet x är. Det skulle ju kunna vara så här att om x är lika med 1. Då gäller ju 1 plus 5. och Det är ju större än 2. 1 plus 5 det är ju 6. 6 är större än 2. Men om vi låter y fortfarande vara 9. För vi vet ju inte vad det heller är för någonting. Då vi låter y vara 9. Då får du 9 minus 3 som är mindre än 7. Men då är det där 6. Så i det här fallet så får vi då att här, i det här fallet så får vi att y är större. Så där. Så beroende på vilket värde jag sätter på som x så uppfylls i båda fallen den här olikheten. Men i det ena fallet så är x värdet större än y värdet och i det andra fallet så är x värdet mindre än y värdet. Men olikheterna gäller fortfarande. Så därför kan jag inte avgöra om det här talet X eller talet Y är störst utifrån den information som jag har fått. Så därför måste jag svara alternativ D. här. Informationen är otillräcklig.